Fint. Nice. Freak accident. Jag kände det riktigt hårt. Alltså riktigt hårt, men på något sätt så var jag stabil. Annars hade jag fuckat mig ännu mer. Men jag var på att sparka rätt hårt. För jag började bara, han bara gör en liten rörelse. Så jag var bara här när du träffade. Jag bete som en check. Alltså jag var ju tippa ner för att det. Men du fortsatte Ronny. Ja, jag gör ju, men det var... Vad är det? Ta toppen då. Kanske någon har tagit dem. Du kan se fotspåren här. Hur fan har du gjort det? Nej. Oj! Jag hade på mig. Shit, jag såg att du hade på dig. Jag glömde på pissan. Jag hade på mig. Vem har gått då? Han har på sig då fotspåren. Jag har så dum i vasen.